Hej, jag heter Kristina Bjureke och jag är botaniker. Och jag jobbar till dagligs i botanisk hage som är en del av Naturhistoriskt museum här i Oslo. Och för några år sedan så blev jag kontaktad av folk här på Linderud och bland annat en glad dam jag kände tidigare som heter Agnes. Och vi var på möte här och tanken var att vi skulle pröva att förändra hela detta jordet till det paradis det har blivit nu. Och min roll skulle vara att anlägga det som man ofta kallar en blomstering. Men över tid kan det då bli en slåttemark. Och det var ju från begynnelsen gengroende, övergödslad gammal betemark med väldigt stor mängd av lera och näring. Och det är egentligen det dåligaste startpunkten man kan ha. Så det var tuffare att göra det här än på de andra städerna vi har gjort det. För jag har ju då gjort tillsvarande på Olanar och i botanisk hage bland annat. Så det första var att vi fick fjärna mycket av det här översta lagret där det var mycket kveke. Ett gräs som vi icke vill ha med krypande stänglar och som väldigt lätt tar överhand. Och så den näringsrika jorden. Och när det var gjort så förde vi dit näringsfattig sand. Förarbetet blev icke gjort helt så bra som det skulle ha gjorts. För det blev på någon sted bara snudd jordklumpar så det var faktiskt kveke igen. Och sen så gick jag ut och detta skulle vara närproducerat äng. Så detta skulle inte köpas några frö. Absolut inte från utlandet heller. Så att jag gick ut på ängar som är bak Linderud uppe i Nordmarka och hämtade frö. Från väldigt vanliga ängarter. Inga rödlistarter, inget källdent. Det var arter som till exempel prästekrage, ängsmälle, ängnellik, rödknapp, blåknapp. Listan är lång. Och det första vi gjorde, det var att vi skulle uppformera det man kallar pluggplantor. Det är sådana små plantor som man sen kan sätta ut i denna sandblandade jorden. Och då hade Agnes ordnat med att vi kunde börja samarbeta med gartnerutdannelsen som är på Natur-VGS. Det ligger uppe på Furuset. Deras studenter kom hit. Vi stod faktiskt där inne för det pösregnade första dagen, det huskar jag så väl. Och så lärde de sig att brejså och den ena arten efter den andra. De var inte helt vant till vilda arter, de var ju mer vant till typiska hagarter, så det var spännande. Och sedan lite senare så började vi med pricklingen. Fick bland annat låna det här fina lilla växthuset här. Och då kom ju corona. Så att då hade jag massor med möjligheter till att när jag hade jobbat hemma några timmar kunde jag gå ned här och vanna en halvtimme och sen gå tillbaka igen. Så faktiskt så var coronan ganska bra akkurat för framdriften. Så började vi få många småplantor och det skulle pricklas ända mer. Jag hade sått mer också. Och då ordnade Linderud här så att även en annan organisation kunde vara med som är driven av jobben. Och flera där visade sig vara väldigt dyktiga på att prickla. Så då till slut hade vi massa småplantor. Och i omgångar, någon gång var det en klasse förstaårselever på Natur-VGS, en annan gång var det andra års, en tredje gång var det skolungdom, så var de med och satte ut fält och jag drog vita snor så att de skulle ha olika avdelningar. Och så höll vi på och sen skulle vi testa andra metoder. För folk spör hela tiden vilka metoder är raskast. Folk har inte så mycket tålmodighet. De vill ofta se ett resultat liksom samma dag som de begynner. Så då har vi prövat nu metoder med pluggplantor. Alltså då sår man dem. Pricklar, har små potter och så sätter man ut dem. Och sen så samlar jag hö. Naturligtvis hade jag spurt grundägaren och jag slog det själv. Jag kunde ju inte be han slå och så skulle jag bara ta det. Och det var från en ugödslad, meget fin slåttemark uppe i Nordmarka.
Och då fick också Natur-VGS vara med och bre ut höjet. Då var Natur-VGS med och fick bre ut höjet. Jämnt och fint. Och sen så gick de liksom ovanpå då, tryckte till det lite så den skulle blåsa sted. Och det tredje arealet som kvarstår, det är bara att spre ut frö. Och det är omöjligt att göra nu på grund av att det har kommit upp så fryktligt mycket ugras. Så där är frömälde, där är åkertistel. Vi har lukat många gånger i år och ugraset tar aldrig slut. Så vi ska alltså sammanligna plugging med planter, höj som man sprider ut och frö. Och detta har jag gjort på andra städ. Och det resultatet nästan kan man säga, det är att det går raskast att sprida ut frö. Nej, höj menar jag. För att då blir inte alla dessa arbetsmomenterna. Men å andra sidan så kommer det ju kanske lite ojämnt och man kan inte planlägga. Men för den som vill ha en rask blomsteräng så är detta med sprut höj en väldigt bra måte. Men då är det väldigt viktigt, för man kan inte bara samla höjet en gång. För då får man bara de arterna som har mogna frö akkurat den dagen, till exempel den 20 augusti. Så man måste samla höj vid tre tillfällen, så man får det tidigt blomstrande. Som Maria Nöckleblom, de som blomstrar mitt på sommaren som rödknapp och de som blomstrar sent på sommaren som blåknapp. Så det var för tre besök på en slåttemark. Och det som är fint för resten av arealet här, var de dyrkar väldigt många matplanter, det är ju att nu kommer ju insekter dit, de söker pollen och nektar och de kan fortsätta ut på matplantorna och hjälpa till med pollineringen där. Och från i år så har vi en insektsglad person med, Björn Einar, som har varit här flera gånger och får dokumentera och ta bilder av de insekter som vi finner där. Och också av gamla trästubbar som ligger där uppe, där insekterna likar sig. Så det är alltså ett prövoprojekt till godo för alla de andra. Och orsaken att det ligger längst bort i bildet, närmast den trafikerade Trondheimsvägen, det är att samtidigt så blir det denna, vad kan man kalla, stripen på 8 meter med äng. Den tar emot lite av svävestövet och allt det snusket som kommer från trafiken. Så kommer det inte ut på alla matplantorna längre in. Det är icke färdigt. Det får köttas värt då. Vi får ta bort oönskade arter som kväke, kväke, kväke och allt andra. Och så må vi slå det värt år. Och det gjorde vi förrige helg. Där var vi 3 personer och vi slog hela ängen på en halvtimme med jå. Det var väldigt kul. Så detta är någonting som jag hoppas sprider sig mycket. Borättslag, små parker, gravfärdscitaten är igång. Men istället för att ha triste plänor, grus, asfalt, så kan man istället ha blomstrande små ängar. Det är missionen med detta projektet och jag tror på det.